Hej allihopa! Över de senaste åren har det skett en väldigt oroväckande förändring i Sverige. Jag har följt denna utveckling länge och har lika länge velat göra en video i ämnet, men det fylls ju bara på med fler och fler sjuka fall hela tiden. Jag talar naturligtvis om förnedringsrån och förnedringsvåld i bredare mening. Till att börja med, låt oss konstatera att det har blivit vanligare än någonsin tidigare med rasistiska hatbrott mot svenskar. Denna studie från BRÅ syftar alltså på perioden 2005 till 2016 och är minst sagt skandalös. Trots att invandrare utgör runt en fjärdedel av befolkningen så är hälften av alla offer för hatbrott etniska svenskar, vilket innebär att det finns en påtaglig överrepresentation av hatbrott mot svenskar. Detta är dessutom den allra första rapporten som ens kollar på hur många svenskar som har utsatts för hatbrott, vilket säger en del om hur politiskt korrekta tankebanor förhindrar kunskapssökande. Varför har man aldrig kollat på det här tidigare? Jag tänker ge min egna förklaringsmodell till varför jag tror att den här överrepresentationen finns och varför den här utvecklingen har tagit plats. Men jag tänker göra detta i den senare halvan av videon, så se till att du kollar på hela videon. Först vill jag konstatera att ända sedan den här studien släpptes 2018 så har rubrikerna haglat allt mer enligt samma mönster. Statistik från polisen visar att rån och våldsbrott mot de yngre har mer än fördubblats över de senaste åren. En ungdomsledare vittnar till att det förekommer mer våld och specifikt mer förnedring än tidigare. För att citera denne så har man helt enkelt ingen empati längre. Och det här blir väldigt tydligt när man läser om vilka sorts fall som har blivit allt mer förekommande nu för tiden. För att dra några exempel. En pojke tvingades klä av sig naken och kyssa 2 knarklangares skor innan han blev sparkad i huvudet flera gånger. En annan svensk tvingades ut i skogen för att bli avklädd innan de misshandlade honom med glåpord som kuksugare, walla och pissluffare. En annan pojke misshandlades av ett invandrargäng och tvingades kyssa deras skor medan de förklarar att de ska knulla hans mamma på hans pappas rygg. I videon som spelades in förklarar de att förnedringsvåld helt enkelt bara är kul. 2 svenska tjejer blev oprovocerat misshandlade i centrala Uppsala av en invandrare som kallade dem för horungar. En svensk kille tvingades ner på knä och blev mordhotad av ett gäng invandrare som hävdar att han betedde sig oartigt i trafiken. Ett invandrargäng tafsade på en blond svensk tjej och misshandlade henne grovt mitt på ljusa dagen i Stockholms kollektivtrafik medan de riktade våldtäktshot. Och inte en enda av de 50 medresenärerna ingrep medan hon blev sparkad på i fosterställning. När hon försökte avbryta misshandeln genom att säga att det finns övervakningskameror och att polisen kommer ta fast dem, så vände sig en av förövarna mot kameran, skrattade, pekade och skrek jävla hora åt kameran. Den här reaktionen är tyvärr begriplig om man vet någonting om hur svenska rättsväsendet funkar med straff och brott. Vi kan illustrera med det här exemplet där 2 invandrare lurade sin 16-åriga klasskamrat ut i skogen och tvingade honom att klä av sig naken och suga av deras gevär innan de sköt honom i bröstet. Medan de laddade om vapnet så lyckades han fly, men det hela slutade med att de 2 förövarna bara fick ett par år sluten ungdomsvård för mordförsök ihop med annan brottslighet som de hade gjort sig skyldiga till. Medan offret fortfarande lever med hotbild efteråt, har allvarliga sömnproblem och inte kan vistas i vissa områden. I ett annat fall blev en 14-årig pojke torterad med borrmaskin i flera timmar. De 4 förövarna fick endast skyddstillsyn. Inget betydelsefullt fängelsestraff. Den förövare som mot all förmodan lyckas bli dömd för brott kan räkna med att släppas ut i princip direkt. För den som är kriminell så finns det inte mycket incitament emot fortsatt brottslighet i Sverige. Sen har vi flera exempel på invandrargäng som omringar och misshandlar män och kvinnor, unga och vuxna. Det händer i skolor som väl som ute på stan. Jag tror ni förstår poängen. Det finns alldeles för många artiklar att räkna upp, så betrakta detta toppen på isberget. Dessutom så spelas den här kriminaliteten ofta in och sprids på sociala medier som en slags förlängning av förnedringen. En annan studie från BRÅ konstaterar att hälften av alla 9-klassare i hela Sverige har utsatts för sexbrott, kriminalitet eller liknande bara under 2020. Detta är djupt oroväckande siffror.
Särskilt när man tar i åtanke att även om det finns en övervikt av utländska förövare i dessa brottsfall så är det inte fullt så enkelt. Ofta är det faktiskt blandat med invandrare och svenskar. Överrepresentation betyder just det. Det betyder inte att majoriteten av invandrare är kriminella och det betyder heller inte att det inte finns svenskar som gör detsamma. Borrmaskinsfallet jag lyfte var just 4 etniska svenskar som agerade förövare. Jag kan även ge ett annat exempel där ett gäng lurade ut en tjej i skogen och tvingade henne att dansa naken under knivhot innan de sen misshandlade henne. 2 pojkar och 3 flickor utgjorde förövarna här och alla är etniska svenskar. Vad detta verkar tyda på är att Sverige förändras på flera olika sätt och våldet blir allt mer normaliserat. Inte bara i frekvens men även som en slags normförskjutning. Ju mer populärt det blir att hata vita, desto mer dåliga vita äpplen kommer att medverka i den trenden. Normaliseringen bekräftas även i en artikel från SVT Barn. Allt yngre vittnar allt oftare till traumatiserande brottslighet, vilket leder till så utbredd otrygghet både bland de utsatta och deras bekanta att man inte vågar gå ut som vanligt längre. Ihop med känslan av att det är helt meningslöst att anmäla till polisen. Ofta lägger de ner direkt på grund av så kallad resursbrist och det finns heller ingen anonymiseringsprocess med brottsfall i Sverige. Så om du anmäler någon kommer de få veta vad du heter. Då kan de även googla fram vart du bor i efterhand och trakassera dig. Av den här anledningen finns det till och med svenska föräldrar som uppmanar sina egna barn att inte ens anmäla. Till följd av hur mesigt Sverige är när det kommer till att bekämpa brott och hur man handskas med kriminella. Mörkertalet beräknas därför vara väldigt stort. Otryggheten har blivit så pass normaliserad att en skola i Skåne nu tvingas ha polispatrull i korridorerna för vissa elever utpressar andra på pengar och bedriver våldsbrott. Det bör ju påpekas att det främst är nya medier såsom Samhällsnytt som har varit aktiva i att lyfta de här fallen när filmerna sedan sprids. Det är just de så kallade alternativmedierna som har spridit medvetenhet om vad det är som händer i Sverige och låtit allt detta mynna ut i en samhällsdebatt som senare till och med lyftes i SVT, även om det var söndervinklat som vanligt. Det finns dock ännu seriösare forskning med seriösare metodik som säger emot etablissemangets PK-klyschor och vi ska gå igenom den alldeles strax. Först vill jag analysera hur medier har behandlat och bidragit till denna utveckling och om du vill att SVT ska få lite extra panikångest, överväg gärna att förvandla mig till din lilla Swish-hora i några sekunder. Ert stöd är helt avgörande till att jag kan fortsätta göra såna här reportage. Dinosaurier mainstream medier vill hellre tysta ner problematiken och sambanden till denna utveckling. När Expressen skulle lyfta ett fall av förnedringsvåld så insisterar de på att smutskasta duktigare journalister än sig själva samtidigt som de lyfter deras källa. Man beskriver sin mediekonkurrent som en hatsajt trots att man rapporterar om samma händelse. Men Expressen avslutar artikeln med att påpeka att det kan vara olagligt att sprida såna här filmer. Det är först när jag klickar in mig på Twitter och läser igenom hela tråden som man kan läsa civilrättsprofessorns förtydligande att det inte gäller medier som Samhällsnytt. Fan vad seriösa ni är, Expressen! Så när man avslöjar verkligheten i alternativmedier då räknas det som hat. Men det är inte hatfyllt och radikaliserande när ni lyfter samma verklighet och kan tjäna pengar på det. Visst har man sett medier ge mycket täckning kring exempelvis kyrkogårdstortyren som tog plats i ett finare område i Stockholm. Det blev välomtalat. Där 2 pojkar blev tvingade ut i skogen, misshandlade, knivskurna och en dessutom blev våldtagen. Båda offren tvingades gräva sina egna gravar innan det 9 timmar långa övergreppet avbröts av ren tur tack vare ett passerande vittne. Men det brukar ju just vara när det händer i finare områden som mainstream-medierna lyfter invandringsbrottslighet. Och dessutom har alternativa medier skrivit 10 gånger fler artiklar om såna här fall, medan gammelmedierna tar upp något litet här och där ibland.
De tycker det är viktigare att rapportera om hur du kan förlora vikt istället. Det är vad de gör. Och runt samma tidsperiod som förnedringskriminaliteten har blivit allt mer uppmärksammad så finner man det lämpligt att konstatera att rasism mot vita inte existerar i Sverige. Och den svenska polisen, som inte alls genomsyras av vänsterliberal propaganda, hävdar att förnedringsrånen handlar om att ungdomar har långtråkigt, inte rasism. Medan SVT tar in en expert som skyller förnedringsvåldet på smartphones, sociala medier och Trump. När en SD-politiker vill diskutera ökande svenskfientlighet så skrattar och fnyser Socialdemokraterna i lokalen. Vänstersajter vill inbilla folk att detta bara är att göra en höna av en fjäder. Det är inget att oroa sig för, medan politiskt korrekta rektorer förbjuder sina elever från att informera alternativmedier om vad som händer i deras skolor. När socialdemokratiska inrikesministern tillfrågas om hatbrott mot svenskar så säger han att det inte spelar någon roll vem som är förövare och offer. I hatbrott. Känns ju inte som att det var poängen där, va? Och när en tjej misshandlas av ett invandrargäng så klagar Löfven-regeringen på att det uppmärksammas. Videon SD sprider är vidrig, men handlar ju bara mest om att spärra på hatet mellan olika grupper, eller hur? Vem är det egentligen som har spridit mest hat över de senaste åren? Så länge som Sverige har haft invandring har man också haft ett politiskt etablissemang som hela tiden tjatar om vilka rasister svenskarna är. Trodde ni verkligen att det här inte skulle ge några bieffekter? Jag kan inte vara den enda invandraren som känner flera invandrare som har dragit den klassiska repliken: vad är poängen med att göra bra ifrån sig i skolan? Sverige är så rasistiskt att ingen kommer vilja anställa en invandrare som mig ändå. Och var tror du att de fick den vanföreställningen ifrån? Påminn mig nu igen. Vilka är det som har pushat helt sinnessjuka teorier om strukturell rasism och problematiserat vitheten som grundorsaken till alla problem som invandrare har? Vilka är det som har hävdat att vita förtrycker enbart genom att existera för att det handlar om omedvetet förtryck? Vita privilegier. Samma människor som fnyser, skrattar och relativiserar när SD försöker väcka frågan i riksdagen. Samma människor som har baserat sin aktivism på att sprida vänsterradikala polariseringstaktiker som postkolonialism, bitterhetens identitetspolitik och intersektionell feminism. Det som brukar buntas ihop under begreppet critical race theory har länge varit språket av den svenska vänstern, vilket då även betyder svenska etablissemanget. Man finner dessa tankefödor överallt inom inte bara akademin och grundskolorna, men även inom medierna och kulturen i allmänhet. Jag menar, för fan, vi har ett filminstitut i Sverige som baserar sina bidragsutdelningar till projekt baserat på den här ideologin. Vi har ett public service som försökte komma undan med att inte anställa vita. Ni hjärntvättar invandrare till att tro att hela Sverige är superrasistiskt, och därifrån är det faktiskt inte ett jättestort steg till att börja tänka att man kanske kan lösa sina problem i livet genom att bekämpa allting som är vitt. Det enda vänsterradikala skitteorier har åstadkommit är att skapa en ideologisk ridå där de som är mest benägna till brottslighet finner ursäkter till att ta steget ut och begå brottsligheten. Om en lärare i Malmö vittnar att barn får lära sig att svenskar är otrogna hundar redan i lågstadiet, då kanske det är lite väl löjligt att hävda att förnedringsvåld inte handlar om rasism överhuvudtaget. Redan 2005 skrevs en debattartikel av 2 liberala politiker om hur det ofta finns mycket rasism mot vita i svenska förorter. Så det kanske är värt att släppa din PK-psykos i bara 5 minuter så du kan börja utöva lite humanism på riktigt. Men det är bara ett oskyldigt litet förslag liksom från mig som invandrare. För mig är det uppenbart att svenska politiker och journalister är svenskarnas fiender långt mycket mer än vad vi invandrare är.
Jag tycker det här är ofattbart vidrigt. Jag vet inte någon invandrare som hade skänkt sitt stöd till förnedringsvåld. Och det här är viktigt att påpeka när det rör sig om så här upprörande känslosam kriminalitet. Det är viktigt att inte låta sig själv känna hopplöshet. För det är precis vad eliterna vill att du ska känna. De vill att du ska peka fingret på din granne och människan bredvid dig istället för att peka uppåt på de som är ansvariga. Skötsamma invandrare som älskar Sverige har hela tiden sagt att vi måste ha fler utvisningar och strängare straff. Samma studier som fastställer överrepresentation av vissa etniska grupper i kriminalitet fastställer samtidigt att 99% av invandrare begår inga brott överhuvudtaget. Vänsterns skitsnack om socioekonomiska faktorer lurar folk att invandrare blir barbarer så fort de inte fixar jobb. Men nej, så är det inte alls. De flesta i förorten är inte ens kriminella, men det är specifika klaner, specifika ungdomsgäng, specifika mindre grupper som förstör för alla andra. När man låter en seriös forskare undersöka kriminalitet istället för att låta en vänsterakademiker göra det, så fastslår studier att över 50% av risken för kriminellt beteende beror på genetiskt arv, medan miljö utgör knappt 15% av påverkan. Med andra ord, det verkar handla mer om empatistörda tendenser inom specifika familjer än vad det handlar om någons hudfärg. Så vänsterliberalerna förstör för invandrare mer än någon annan. När ni inte låter oss skilja på folk och folk kan vi heller inte påpeka vilka faktorer det är som faktiskt driver kriminalitet. Då kan man heller inte påpeka vilka specifika klaner och specifika ungdomsgäng det är som skapar majoriteten av problemen i förorterna. Den här forskaren har då tvingats dra tillbaka artiklar för att det hade kunnat gynna SD. Det är ganska illa när vänstern hävdar att verkligheten kan gynna SD. Det är knappast som att sanningen skulle kunna skada invandrare som är skötsamma och vill ha lika mycket fred som svenskar. Däremot så är jag säker på att den kan skada Södermalmsjournalister som kommer att få PK-ångest. Men jag tycker sistnämnda gruppen kanske förtjänar att må lite dåligt. Inte minst för att deras PK-religion har förstört samhället. Jag vill avsluta den här videon med en lysande liknelse som jag hittade av en vanlig medborgare på Reddit. Citat. Föreställ dig en eskalerande våg av brutala rån som filmas och sprids i sociala medier där ljushyade blonda förövare i övre tonåren, hemmahörande i mindre bemedlade kvarter, i grupp söker upp och ger sig på barn och ungdomar, vissa så unga som 8 år, som man misshandlar, förnedrar, klär av naken, ja till och med pissar på, samtidigt som de yttrar rasistiska tillmälen som blattejävel. Skulle Sveriges socialdemokratiska statsminister i det läget skylla utvecklingen på alliansens tidigare skattesänkningar? Det var ju en väldigt välformulerad fråga. Du som tittare får gärna besvara den frågan och lämna ditt svar nere i kommentarsfältet. Om du uppskattar mitt goda arbete, hjälp mig fortsätta göra detta genom att stötta mig på Patreon eller det frihetliga alternativet Subscribestar. Båda dessa sajter är helt säkra och tar även emot PayPal eller bankgiro. Se även till att följa mitt nyhetsbrev så att du slipper missa framtida videor. Jag har fått väldigt många klagomål på hur buggiga YouTube-prenumerationer är. Och oavsett kommer du inte bli notifierad om något skulle hända min kanal. Tack för att du tittat så här långt och vi ses snart igen.